Tjena alla människor! Tjena! Välkomna till Techheten! Hej hej! Julle! Va? Jag spelar in nu men... Va? Julle gick förbi. Julle? Julle! Ja, fönstret. Ja. Okej. Alla som undrar var det där Julle, han är cool. Ja, är det man? Okej, men ja, jag tänkte göra ett transmutation table här. Nice. Ja, ja, jag... Svettig jag blev nu. Ja, det är jobbigt att vara youtuber. Nej men... Ja, det är bra. Japp, då har jag massa... vad heter det? Redstone heter det. Okej. Okay. Det är ju rätt bra. Ja, du? Ja, det är jag. Nu ska vi gå igenom alla steg här för mig för att göra en solpanel hade jag tänkt. Okej, okay. Du vill ha hjälp eller ska jag nej, bara... Nej, det behöver jag inte. ...där och bli... Det behöver jag inte. Nu finns solar panel i min preview där. Du vet den som vi hittade förut. Ja, det är nice. Yep. Nu satt jag nog det här fel, tror jag. Så ska jag nog. Du, man gör blue alloy ingots utav Nicolite. Och det ska man ha. Men du kommer inte använda det så mycket. Du kommer typ inte göra sådana solar panels än någon, tror jag inte. Ja, ja, skitsamma. Ja. Visst, den där bara. Okej, men nu ska jag transmuta lite sån där skit till sån där skit, för det är ju roligt. Du vet, man får ju en solar panel för en crafting grej liksom. Och sen får man ju, och sen om man har liksom, om man ska göra en high voltage, eller alltså low voltage, då måste man ha 8 stycken solar panels runt om. Får jag. Ja, och sen måste transforma. Får man 8 low voltage då? Eller får man bara en? En, eller va? Alltså du lägger ju 8 normala solpanels runt om för att göra low voltage. Ja. Får man 8 low voltage då? Nej, då får man en low voltage. Ja, det är ju jätte... Eller alltså det är ju... Det är dyrtare, men det är bara det. Ja. Solar panel. Yes. Ja, men varför spanas det alltid? Det är ljus där nere. Varför spanas det mobs? Jag har fått allt. För att de gillar inte dig. Men... Sluta. Förlåt, jag menar inte meningen att såra dig. Det gjorde du ändå. Jag vilket råd du förtjänar. Såt. Just det, jag ska göra lite koppar nu faktiskt. Yes. Okej. Okay. Så, men inte en creeper. Du är avkomma av... Bajs, alltså, eller tvärtom, jag menar. När jag väl har gjort en solar panel, då behöver jag inte ha min generator, så då kan jag använda generatorn för att göra en solar panel. Det tycker jag är en väldigt smart idé. Tack så mycket! Applåder! Nej. Desperata applåder, jag känner, men ja. Ja, men det gör inget. Du får komma ner och kolla sen hur du tycker att det blir. Ja, men visst. Yes. Måste jag lite refined iron med. Tog inte med en... fyllde inte det. Nej, vi tar bort den här bara. För att du inte ville. Men jag vill inte ta bort den här förresten. Va? Ja, det här är ett svårt yrke. Jag vet inte ens var du är någonstans. Du är nere i grotta, va? Gravin, ja. Gravin. Är min gravin. Nej, jag vill ha en... Hell, vi gör så här så länge. Ja. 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 Okej. Nu ska vi se här. Det här går bra för mig. Ja, det här behöver vi inte fylla. Då ska vi ha lite det rubber. Rubber. Vad fult det låter. Ja, rubber. Rubbra. Robert. Robert Ellington. Exactly what I had in mind. Jag har min match idag. Okej, nu måste jag tänka efter här nu. Solar panel. Så, men vad fan kom du ifrån? Du är så ful. Du är så ful att en gris är snyggare. Men jag är ju en gris. Okej, då stämmer inte. hur blev det nu? Nu hängde jag inte med här. Nej, det är väl att du inte gjorde det heller. Sånt är inte nödvändigt. Nej, men så här kanske. Kom igen nu! Jag måste ha mitt gummi. Ja. Det kan misstolkas. Ja. Kom igen nu, jag måste ha mitt gummi. Ja. Sådär. Där.
Du förstår, vet du hur mycket jag craftar nu samtidigt? Ska du läsa på tvåan? Ja. Faktiskt. Bara stannar upp såhär bara, vad fasken menar han med två? Och sen bara, ja. Vad var det nu där? Sådär, nu har vi en massa kopparkablar. Nu behöver jag bara lite gummi till. Så blir mitt jobb utfört. Ja, okej, så. Och sen en till där, så. Då ser jag inte vad jag ska göra. Ja, vi håller kvar så här. Men det blir nog bra, ska du se. Det får vi aldrig hoppas. Nu har jag massa kablar här. Det är ju bra. Det är bra. Hur mycket har du? Jag hade 12 stycken. Ja, det är inte så mycket. Nej, men det är bra. Man måste börja använda vanlig furnace i början ju. Ja. Även om man inte vill det liksom. Ja. Så nu har jag två electric circuits, eller vad man heter. Och så behöver jag coal dust, och det gör man genom att macerate. Nu måste jag sätta ut min generator. Macerator. Måste sätta ut min generator. Ja, vänta, den där skulle jag dra ner, ja. Eller, nej, det var ju macerating jag tog bort, ja, just det. You are confusing me. Ja, nu måste jag bestämma mig över var jag någonstans ska sätta ut min macerator. För jag vill inte ta bort den igen. För alla som undrar och kollar på min video så kommer jag byta bort det här sen mot riktig sten. Jag bara fyller in den nu så jag vet vad jag ska fylla in med redig sten sen. Men jag har ju inte kablar så det räcker. Åh, vad jobbigt det blir. Men, kör normalt! Herregud. Nej, har du typ gummi i din låda jag kan låna? Jag har ingen gummi alls. Jag har inte börjat med den. Kolla in den låda i alla fall, det ljuger säkert. Tack då! Shit vad du har minat alltså, herregud! Jäklar! Shit! Oj! Jag borde verkligen mina. Det borde du. Ja. Det är lite väl mycket men ändå en fin samling. Ja. Ja, men jag tror jag borde gå mina istället faktiskt. Men det hade varit nice om jag hade lite mer gummi faktiskt. Ja, men det kommer med åren. Jag har en gummi nu. Jag behöver 5. Det är slinst att... Okej, men det här gillar jag ändå. Det här blev ändå rätt fint. Jag menar, jag ska dra ner den här hela vägen. Det blir nog bäst så. Du står för att göra järnvägen sen. Vad ska vi med järnvägen med nu? Vi bor ju ganska nära. Ja. Vi ska ändå ha en järnväg. Jag ska ha en järnväg inuti, det ska vara ascoolt. Men kan vi inte göra en järnväg som går ner till dig, man? Vi kan inte göra på något sätt. Men alltså, men det är ändå jobbigt att gå ner till dig från mitt hus. Mm. Åh, cool. Uranium, så jag inte tänker mina. Här står en kista. Jag har hittat mineshaft. Nice. What the fuck? Inte mineshaft, vad heter det? Du vet, övergiven gruva, du vet. Ja, någon har varit här. Jaha. Ja, det är ju här Alfred då ju. Just det. Han dog ju i en gruva ju. Ja, att det bara sånt inte ner mina konstiga gruvor. Nej, men alltså det är... Alltså, du vet, man kan ju se om det är... Okej. Okay. I'm trusting you with my life. So, what, var det en creeper ens? Eller? Där var han. Det skulle ju inte gått ner när det fullt i mitt event. Det var ju väldigt dumt. För jag har en waypoint här och så hittar jag tillbaka. Nu gick du ner i nether igen? Nej, alltså jag gick ner i en gruva har jag ju sagt. Ja, men jag ska gå och fylla igen lite grejer nu här, men yes. Waypoints, add, den får heta, övergiven gruva. Abandoned mine. Yeah. Okej. Okay. Då så. Väldigt vackert måste jag säga. Ja. Mm. Så kan det gå. Okej. Okay. Jag spelar in nu. Det stör när sånt händer ju. Ja, lite. Bara dags att kutta bort det här. Ja. Men jag får prata här själv och så länge så att det inte blir awkward. Nej, men alltså, jag är ju här liksom. Du behöver inte gå.
Precis, nej men yes, okej, okay. Men Z plus F blir Z plus F. Okej, okay, nu ska vi se, nu har jag nog tillräckligt med gummi. Med gummi? Med gummi. Gummi? Med en gummibjörn. Nu går vi till mitt hus. Du, kan inte vi sova? Ja, men jag gick precis ner. Nej, det är ju natt här. Men du skulle ner Majna. Varför tar inte du med dig din säng för? Varför skulle jag? Va, varför inte? Jag dör här uppe. Va? Nu går du och sover. Måste jag? Ja, fast jag kommer, jag kan nog inte dö förresten komma på, för jag har liksom... Här ska jag sätta staket. Oh shit, spindlar kan ju klättra ju. Det glömde jag. Alltså yeah, snälla, kan du inte komma upp och sova? Yeah, det är skitstörande. Ja, det är störande för mig att gå upp och ner varenda gång. Men varför tar du inte med i sängen? Jag dör där. Jag flyttar ner hela min basen. Ja, nu. Inte nu, men sen. Nu. Det tar år. Ja. Mitt liv är... Vet du någonting mer som tar hår? Hår? Frisören. Badum. What's up? Du. Kan du inte gå ner och sova? Gå upp och sova, menar du? Så, men... Shit! Sov nu. De här skeletten är smarta. Sov nu! De går runt mitt hus, där ingången är. Till du sa att du sova. Gå och sov själv nu då. Jag gör ju det, jag håller på. Ja. Så, nice. Nu kommer de förmodligen brinna till döds. Det kan ju ses som en liten trevlig upplevelse. Så jag stannar ner min säng och slipper jag höra ditt jävla. Okej. Okay. Mer koppar här faktiskt, kommer jag på. Nej men, ja, men hej. Vem var det då? Oj, nu måste alla lägga sig, skriver morsa på ett sms här. Ja, vi måste avsluta igen här för de lägger sig nu. Får jag bara fylla igen det här för... Gör det. Okej. Men, ja. Jag måste sluta prata om 3 minuter typ. Nej, inte alls 3 minuter. Typ 50 sekunder. Bara, jag ska bara kommentera 30 sekunder. Jag suger på att använda den här musen. Så, men jag kan säga hej då så länge. Tack för att ni tittade. Ja, jag är ändå strax klar här. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Videorna. Yes. Så syns vi i nästa del. Och smalfack kan jag klart det där i alla fall. Så. Ja, jag är klar nu. Ja. Så att, tack så mycket för att kolla det. Glöm inte att lämna en gillning och glöm inte att följa med för mer. Hej då. Hej då.